Jaha. Ja. Hur känns det här nu då? Det känns jättebra. Alltså när vi började med detta förra året och började planera det här i valnämnden, det här lekparksvalet, så var ju detta vår förhoppning, att det skulle bli så här bra. Och det är ju verkligen så det har blivit. Vi hade en omröstning bland barnen då, 4-12 år. Och vi hade hoppats på att en 50-60% valdeltagande, det var bra även om vi ville ha mer. Och av 10 000 ungar så röstade 8 300. Vi fick ett 83% valdeltagande. Det var en fantastisk uppslutning. Och jag har förstått på skolan att det har varit väldigt, väldigt populärt det här. Och de har fått chansen att prata om viktiga demokratiska frågor och sådär. Och sen så står vi här nu med barnen. De tar första spadtaget. De håller på och gräver upp lekparken fullkomligt, kan vi se här bakom oss. Så det känns jättebra. Nu är det snart i hamn det här. Nu hoppas vi också att lekparken kommer se ut precis som vi har tänkt oss också. Så blir det här perfekt. Så att barnen fått vara med och bestämma, och att de fått börja bestämma på riktigt och de känner det. Det har vi åstadkommit här nu. Demokrati på riktigt. Det är jätteroligt. Så det känns, som svar på din fråga, underbart.